Hallå igen. Nu börjar det bli vinter igen. Och båten står i garaget, så att då är det väl dags att hitta på något nytt med den här. Och då kanske det är lika bra att filma det och fortsätta den här serien. Får väl se om jag är lite snabbare på att få ut klippen än vad jag varit tidigare. Men jag lovar inget. Tanken är att det ska bli styrpulpet och rattstyrning på den här båten. Och jag har ju en gammal styrpulpet som följde med den här båten. Och den har väl inte suttit på båten på i alla fall 30-40 år. Men den är i hyfsat bra skick. Och jag förberedde ju förut för fästen till den här styrpulpeten. Både på sidan och mot golvet. Så att den här styrpulpeten ska fräschas upp. Vi ska få dit en ratt. Vi ska få dit växelreglaget. Eller reglaget. Som jag också har grävt upp. Jag hade det här ute på stugan. Vi skaffade ju stuga för några år sedan. Och i en av bodarna där så hittade jag det här med reglagekablar. Så att jag tänkte återanvända det här. Och plattan jag har gjort på sidan där var ju för det här. Precis. Så att det här känns som att det fungerar bra. Alltså. Ja, men jag tänker att innan man börjar montera kablar och sånt, jag tänkte vi börjar med styrpulpeten, fräschar upp den, se till så att vi kan montera en ratt och lite så. Så här ser den ut. Inte så himla, den ser sliten ut, men den är inte så himla sliten faktiskt. Den är mest bara smutsig. Det enda som är kanske slitet lite grann, det är här. Det ligger någon plyfa inplastad här. Men jag har känt på den och jag tycker att den verkar ändå vara så pass bra skick så att det inte är värt att ta bort den. Utan problemet blir väl mer alla de här hålen och det här. Och att jag har ju en styrsnäcka som jag har fixat. Och det här hålet känns alldeles för stort. Så det är min första tanke är att jag måste typ på något sätt plasta och fylla igen det här. Det hade nästan varit skönt att få det här helt tätt och få börja om från början. Den här är väl egentligen bara lite uppslipning, målning. Den har någon spricka här på baksidan. I samma här bak där det har spruckit lite grann. Så det blir väl att plasta ihop den och förstärka lite grann. Och så kanske en förstärkning nere på där den ska stå mot golvet då, för här har jag tänkt dra några skruvar bara och så in i fästet som jag har i båten då. Tänkte att det kanske är bäst att ta reda på hur den här ska sitta innan man börjar göra någonting, men då räcker skruvarna inte i just det. Det följer faktiskt med en beskrivning. Man kanske ska kolla i den för en gångs skull. Men jag tror jag ska börja om från början här och täcka igen allt det här, fylla det. Och så får man ta upp nya hål så att man får en ny fräsch start och börja från. Ja, men först ska vi rengöra och slipa, och det tänkte jag att det är väl kanske ingenting vi ser, utan vi gör bara så här kanske. Funkade det? Nej, en gång till. Så, ren och fin. Uppslipad, upptvättad. För att täcka det här hålet är att jag tar en hålsåg i rätt storlek. Där. Få en rund plyfabit som jag kan lägga i här. Och så kommer jag tejpa en plast. Typ från ett plastlock eller någonting, så att det blir helt tätt mot här. Lägga i plyfabiten och sen fylla på med polyester och lägga något lager matta bakifrån. Och då har jag slipat upp här så att mattan har någonting att fästa med. Så det är planen.
Och då passar jag nog på att lägga igen det här lilla hålet som är här också. Jag vet inte vad det här har haft för funktion. Om det har varit kablar eller sånt som har gått igenom. Jag tror inte det har suttit någon mätare eller någonting på den här. Så att förmodligen bara något hål som är gjort. Så jag passar på att lägga igen det där också. Inte helt perfekt, men det bästa jag kan göra. Jag tror att det där kommer funka alldeles utmärkt. Så, här har vi någon gammal godisburk, så jag tänkte att det får duga. Då blir det klossen in där. Jag kan vara så att jag klipper ur någon bit matta och lägger före och sen klossen. Klippa ut så jag får några stycken såna här runda som är lika stor som den här. De ligger i här. Så jag lägger kanske 2 stycken först, sen klossen, och så sen måste jag ha några till som bygger uppe på, och så sen ska jag klippa ut några större bitar. Så, snabbt var det gjort. Och då har jag fått stått och härda några timmar, 2 kanske. Så jag tänkte vi ska vända på den här och se hur det ser ut. Det verkar ju inte ha läkt igenom i alla fall, och det är bra. Jag känner att det är lite varmt faktiskt fortfarande. Men det här ska ha härdat igenom, så att det borde bara vara att dra bort där nu, hoppas jag. Så, kommer med lite skit här också. Förmodligen har skit i något av de här hålen som har ramlat ut. Jag har ett tunt lager här, men det får man ta och slipa bort det, så att bara jämna till det här. Annars ser det ju riktigt bra ut. Så är det någon luftbubbla som har fastnat här i det där hålet.
Kanske i något fler hål också, men det är smällar man får ta helt enkelt. Här är det faktiskt, här är det ännu släpare. Här kommer jag nästan inte ens att behöva slipa någonting. Här blir det riktigt bra. Så jag har slipat ner lite grann där jag har plastade. Det ser väl ganska soft ut. Det blev lite luftbubblor och så på den här stora, men det gör inte så mycket. Det ska liksom sitta en ratt här över också. Men nu har jag kollat igenom den här beskrivningen lite grann. Och som jag förstår det nu så måste jag ha ett lika stort hål som jag hade. För att egentligen har jag fyllt igen det där i onödan, men ändå inte riktigt. För den här metallplattan som man ser, det är den som går där. Den ska alltså ligga på ovansidan. Och det betyder att hela de här 4 skruvarna, alla de ska ligga kloss mot plattan. Så hålet måste vara så stort så att de där går in. Men jag hade ändå tänkt flytta in ratten lite grann. För som den ligger nu, på det gamla hålet så hade ratten gått utanför styrpulpeten. Och det vill jag inte, utan jag vill ha den jäms med. Så, då var den på plats till slut. Jag vet inte om instruktionerna var till någon jättehjälp, det är inte. Men ja, man kanske ska titta lite noggrannare än vad jag gjorde. Så kanske det hade varit enklare. Men det blev bra. Det blev schysst att vi fick flytta in den här en bit in mot mitten, så kommer ratten på rätt ställe sen också. Sen har jag den här som jag har sågat ut sen innan, som jag har dragit in med polyester för att få en skyddande yta på den här. Som jag tänkte ska sitta så här, som dels för att stärka upp, men sen kommer den här även att vara en del av fastsättningen av styrpulpeten mot båten. Så den här ska jag bara dra fast med några skruvar.